godaste smoothie i världen. Det är den godaste smoothie i världen. Hallå allihopa, SVT Mini här. Och idag så kör vi smoothie challenge. Okej, det här så kommer bli väldigt intressant. Och ni som inte vet vad smoothie challenge är för någonting, så är det, typ massa olika ingredienser man tar som är, ja, olika ingredienser som vi tar i smoothies. Och det kan vara äckliga eller goda. Så vi har valt 5 goda ingredienser och 5 dåliga. Och de goda ingredienserna är mango, blåbär, yoghurt, honung och ananas. Och vi vet att några personer inte gillar ananas, men det är vi. Okej. De dåliga ingredienserna är kaffe, peppar, sweet chili ananas, alltså chili ananas typ sås, saltgurka och makrill. Så, det var våra ingredienser. Så har vi skål här med lite lappar med alla ingredienser. Och den slappar. Så. Kör du först då? Ja, jag är den första. Okej, jag tar ner. Ja, jag fick kaffe. Här var det. En tesked. Och där blev det en sång. En sångnummer då från mig. Det här luktar kaffe. Och kaffe är gott. Mm. Men kaffe i smoothie ser inte fram emot. Eftersom vi kommer in i alla ingredienser i den här, så har vi tänkt att efter ska vi fylla ut det sista med mjölk. Taget. Okej. Okay. Så. Här får vi en först. Vad sker? Jag vågar inte ta så mycket. Så. Mm, det är ganska mycket smak. Ja. Okej. Okay. Nu kör jag på nästa lapp. Det är vi bort. Ananas! Woo! Ska jag öppna den här? Ja, just det. De som inte vet, jag har ett R på min tumme eftersom att jag en gång öppnade en ananas. Men det var läskigt bara. Det spröt. Ja, jag kommer behöva gaffeln nu. Då ska vi få gaffeln från Göran. Ta 3. Jag älskar ananas. Ja, vi hade ju frukt i skolan tills att den där olyckan. Ska vi ta det så? Vi hinner i det sen. Roboten Göran kommer att ha rum och trött snart. Lapparna har börjat. Vad sjunger jag så mycket för? Of course så tar jag saltgurka. Yes! Jag vill verkligen ta saltgurka. Man hör Göran hålla på där borta. Så okej, egentligen så är det inte saltgurka, utan det är tunnskivad gurka. Okej, så tar jag det här, så här mycket. Här kommer... Oh! Just det, Göran. Här kommer Robin Göran. Oj, Göran. Och så ska vi hälla ner lite sås. Ja, så. Jag kommer ihåg när jag var liten så tänkte jag så här. Åh nej, ananas, jag gillar den verkligen inte. Men jag ska ta den någon gång igen, eftersom att jag ska... Vad är det jag får? Blåbär! Oh! Okej. Okay. Det här var jättekul. Mm. Det är lite salt. Det ser ut som att jag har på min saltgurka. Sen! Luktar bara ananas där. Du får ta lite mer blåbär. Kör, vill han dra sig med så länge? Peppar! Så inte så jag bara fått dåliga gränser. Jag har bara fått bra. Räcker det med blåbär? Det där såg ut att vara jättegott. Kolla in det där! Precis som saltgurka i lera. Okej, okay, efter vi gjort de här så kommer vi lägga till lite av allting. För vi kommer skära hit verkligen. Vi kommer inte smaka gott nu. Vi kommer störa allting. Makrill! Jag blir väl gott. Okej, okay, jag förstörde precis min smoothie här.
göra en annan. Göra en par. Fast den här kanske inte... Åh, vad jag... Godaste smoothie i världen. Det är den godaste smoothie i världen. Det ska jag... Åh, vad jag... Lite vattenhyll. Det där blir väldigt gott, va? Oh my god. Förstör det. Åh, det luktar skit. Oh my god! Okej. Jag kan inte ta någonting mer dåligt, va? Kom igen, det var en dålig kvar. Mango! Ah! Alltså ändå. Seriöst. De här har lackat på sig. Alltså shit, vilken lukta det är! Yeah. Okej, så tar vi av den här. Oh my god, alltså nu! Så såg det så i lite... Jag vet inte vad faktiskt. Ja, det här kommer bli en jättegod smoothie. Jag vet inte bara äckliga grejer, det är äckliga grejer och goda grejer som gör att det blir äcklare. Vad jag tror. Så tar den minsta lappen kvar här. Honung! Jag har bara ingen kvar. Det, alltså, det här är nog äckligare än din lapp. Jag har bara en massa goda grejer. Och sen en makrillbock. Det är blandat. Så jag har höger eller vänster. Det är höger eller vänster från kameran. Höger. Oh, yay! Nej! Ja, nu ser det bara äckligare ut. Vi ska komma tillbaka nu. Vi sökte ihop allting. Bå! Det här är alltså min då. Williams. Så stolt jag blev över den. Banan. Det ser verkligen ut som det ligger bananen. Okej, den är klar. Vad fin det blev. Kolla in det här då. Det här är min smoothie. Ser helt okej ut. Det är inte så mycket jag antar mig. Men nu kör vi då. Åh gud, ni såg innan det. Åh oh, god. Alltså de ser väldigt fina ut i de här glasen, eller hur? Så allihopa, välkommen till den här restaurangen, var den är. Espirinis restaurang. I den första drickan ni kan beställa idag, den heter William Special. I den har vi... I den här fina drycken som är helt lila har vi. Det var våra drycker för idag. Och nu dricker vi. Skål nu. Yes. Nej, vatten upp. Nej. Den var god. Alltså jag har smakat... Jag smakar under. Bara saltgurka och peppar. Okej, hörni. Gissa vilken smak det här har. Passa nu och gissa. Okej, tiden ut. Ew! Det är ananas. Är den största smaken. Men näst största smaken. Makrill. Och det ger en liten äcklig eftersmak. Men så får man... Åh! Det smakar inte... Du får så säga så här. Dricker du det här, då blir det äckligare efter en stund. Men för att byta det, drick mer. Men det blir även värre då. Det blir värre och värre desto mer man tar. Hur mycket ska du dricka då? Oh my god! Jag dricker 5 klunkar. Jag kan dricka upp hela. Och så tar jag... Oh my... Ska jag köpa en klunk? Det har verkligen eftersmak av peppar och saltgurka. Smaka typ bara det. En till. Klunk. Ska vi upp det här? Smaka så mycket saltgurka. Smaka så mycket saltgurka.
5 klunkar. Okej, då. Snusar jag inte. Alltså, det smakar först liksom saltgurka, peppar och sen efter stund smakar det faktiskt mango. Ska vi tävla på vem som dricker mest eller? Jag kommer inte. Din tunga är blå. Nej. Okej! Kaffe. Kaffe. Tänk kaffe med saltgurka smak. Smakar verkligen minst yoghurt alltså. Och så är det svara på vaniljyoghurt och jag känner ingen vanilj. Jag fick en till makrobit. Ska vi göra på lite till då om du tar slut? Det skulle smaka i vända så det... Jag är glad att slippa med saltgurka. Jag känner mig väldigt illamående just nu. Jo! Alltså det var inte äckligt längst upp. Nu luktar skit och sen smakar det. Åh, jag är glad att det luktar på saltgurka. Och sen blir det steg. What? Det där smakar som 1000 mackor i huvudlovar. Nej, kom inte! Jag drack 5 klunkar eller något. Åh, oh my god! En mandra. Det tar skydd i din makrill. Vilket syns det var också äckligt. Nej, så inte jag. Okej då. Okej. Det var den här episoden. Av SPG Mini. Smoothie Challenge. Och kommentera vilken ni helst tävlar jag tar de här. Så det var allt för idag. Sweet to win!